Nästa gång det blir Let's Go om en vecka. Här sitter nu Henrik Schyffert och min gemensamma svärmor Monica. Välkommen hit. Tack. Vad roligt att du kunde komma. Blir det kaffe nu? Nu blir det fika med svärmor. Ja. Jag såg att du hade börjat upp med socker. Monica, du tar inte socker va? Du vill ha saketter, så jag sprang och köpte det. Så omtänksamt. Ja, ja, varsågod. Visst, det är inget problem alls. Nu smörar du lite mycket tycker jag. För... Ja, men fast det är väl sånt man ska hålla reda på som svärson? Jo, absolut. Men det kanske kunde gjorts lite diskretare. Okej. Okay. Du, nu, Henrik, om man är lite nervös nu då? Mjölk? Ja, tack. Om man är lite nervös när svärmor ska komma förbi, vad är lämpliga samtalsämnen om inte det ger sig naturligt? Ja, det, man ska väl prata om någonting som båda tycker är intressant. Man kan ju också undvika att prata om saker. Det kan också vara en bra grej som man... Som till exempel? Ja, men som stora politiska diskussioner behöver man kanske inte slänga sig in i. Nej. Och jämföra med sin egen mamma. Så att min mamma tjänar mer pengar än dig. Min mamma gör spettekaka. Så när det är inte heller så bra, det kan man låta bli. Det blir otrevligt. Ja, det är lite plumpt tycker jag. Ja. Så man gäller väl att hitta ämnen som man båda tycker är intressanta. Det är ju drömmen. Och sen tror jag också att många gör fel när det gäller svärmor. Är att man inte lyssnar på svärmor. För svärmor har ofta bra saker att säga. Okej, om jag ska försöka prova något på Monica nu. Vad tycker du jag ska välja för ämne? Ja, någonting som jag vet Monica tycker om är till exempel golf. Så jag kan säga så här... Vad är ditt handikapp nu igen, Monica? 31. 31? Mm. Det är bra, va? Det är bra. Nej. Jo, det är bra. Det är bra. Det är... Oj då, säger jag då. Mm. Ja, men sådär. Det är en jättebra diskussion. Det känns som en bra början. Ja, en start varje fall. Vi kanske inte riktigt är som... Och riktigt hemma är, men det är en bra start. Du, Henrik, varför ska man anstränga sig för att ha en bra relation till sin svärmor? Varför det? Men svärmor är ju faktiskt en del av familjen och det är många som glömmer bort det. Uh-huh. Och istället för att se det som ett intrång så tycker jag man ska behandla sin svärmor som att få en extra mamma. Och det går hem att säga sådana saker. Och det är viktigt också att hålla de här, ska man hem till familjen på middag så måste man ta det som för vad det är. Får man ta en kaka? Absolut, jättegärna. Varsågod. Jag bjuder Monica också. En sak som jag kanske skulle tänkte vi skulle ta tillfället att reda ut nu här, Henrik, när du ändå är här. Mm. Det är att jag kan ibland känna när vi är hemma hos Monica att det finns kanske en liten som en konkurrenssituation. Jag kan tycka ibland att du verkar som att du blir sur för att jag blir lite favoriserad kanske. Ja, för jag tycker precis det är tvärtom. För du ska så här, när hon har gjort så här goda lammkotletter, då ska du ha så här vegetariska lasagner och grejer och så här, som hon har... Så jag tycker nästan att det är jag som är mer poppis än du. Aha, okej. Okay. Jag tänkte mycket på de här trasiga jeansen du har när knät syns som du brukar ha när vi är på söndagsmiddag hos Monica. Ja, men det tycker Monica är tufft. Ja, okej. Okay. Hur är det? Gillar du sådana jeans som är trasiga på knäna? Jag hör väl till den generationen som skulle föredra hela brallor. Men å andra sidan, trivs Henrik i jeans med hål sådär? Mm. Då ska han ha det. Han ska trivas hemma. Här tycker jag vi har uppnått en utmärkt nivå på vår diskussion. Någonting som vi alla är intresserade utav. Och Henriks kläder. Mina kläder. Och avspänt och intressant sätt att prata om. Jätteintressant. Henrik, om man vill charma sin svärmor nu då, vad skulle man i sådana fall... vad ska man satsa på, tycker du? Ja, men det bästa är att ta någonting som binder ihop hela familjen. Och en bra idé som jag har tänkt på idag är att jag bad Monica ta med ett fotoalbum. På hennes döttrar och våra fruar. Ja, det tycker Monica är skitkul. Ja, och vi tycker det är jätteroligt. Mm. Så då har vi här då. Du kanske kan berätta själv, Monica. Åh, här är de inte gamla. Här är Martina som baby. Det är min fru alltså när hon var liten. Gud vad söt hon var. Hon hade så lite hår så jag tejpade rosett sådär på henne. Nej, är det säkert? Jaha, oj. Och nu ser vi... Bea. Jag tittar, där är då min fru. Baby. Ja. Det här är taget för 2 år sedan. Nej, 66 är det taget. Nu skojar jag lite. Lite, det kan man göra. Det är bra. Det är inga problem, det bryter ner isen lite. Och Monica verkar tycka det här är jätteroligt också. Det är jättebra. Ja, men det här är något som är intressant för båda. Ja. Ni kan titta på, för är det inte så här... Ja, det är de här bilderna jag har faktiskt hört om när ni träffade en get förut. Just det. Ja, det Lena och Freddy, kan inte ni komma ner och vara med i på kafferepet kan man säga? Så ska jag... Fredrik, dricker du kaffe? Vad är det här? Det är kolmigt. Jag häller upp lite till dig. Gud, vad tuffa kläder ni har. Nu tänkte jag att taxi skulle passa på att visa lite tricks. Kommer det gå bra, Lena? Vi ska se. Jag tycker det passar. Det var länge sedan vi tränade, men
Det här är då min fru Fredrik. Hon är liten. Vill du ha socker i det? Där är hon. Nej tack. Ingen socker. Jag vill gärna lite mer. Jag vill ju passa på att tacka så hemskt mycket Lena för att du kom hit och att du tog med dig kaxa. Det har varit jättetrevligt. Fredrik, får jag sticka emellan med ett litet tack. Jag är jätteglad att du kom hit och jätteglad för att du sjöng. Henrik och Monica, tack så hemskt mycket för att ni kom hit. Ni måste titta på Let's Go nästa vecka för då... ska han visa tass nu? Ja, men det tar lite tid. Ja, men då berättar jag om nästa vecka. Ja, berätta det. Så här, nästa vecka får vi jättefint besök här i Let's Go. Ända från Kalifornien nämligen. För då kommer Britt Ekland hit. Och sen skådespelerskan Pernilla August, som man snart kan se som Darth Vaders morsa i nya Stjärnornas krig-filmen. Det är ni. Och sen kommer också rockbandet Backyard Babies med gitarrhjälten Dregen i spetsen hit. Det blir nästa vecka. Blir det några tricks? Ja, upp där. Upp där. Ja. Kexi. Jo då, men snart. Kexi. Vi säger varsågod till Sleepy så länge. Sleepy, du kan sätta igång. Åtta. Fredrik, ville du... fick du? Vill du inte ha mjölk eller något sånt där? Ja, Kexi. Slängs i det. Kakor. Jag skulle gärna se den här getbiten. Jag känner mig helt solig, visst var det trevligt? Det är ju mjöl. Det är ju mjöl. Vi slog var där ute med, jag tror det var cornflakes. Det är mjöl. Klart det är mjöl. Det finns faktiskt schampo mot sånt, Erik. Vi ses på måndag.